Hej och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om olika bergarter och bergartscykeln. Låt oss börja med frågan, vad är en bergart? En bergart är ett fast oorganiskt ämne. Och en bergart bestäms av dess mineraler, dess kemiska sammansättning samt på vilket sätt den har bildats på. Det finns fyra olika huvudtyper av bergarter. Magmatiska bergarter, sedimentära bergarter, metamorfa bergarter och meteoriter. Låt oss börja med magmatiska bergarter. Magmatiska bergarter kommer ursprungligen ifrån magma, det vill säga het bergartsmassa. Och här har ni några olika exempel på magmatiska bergarter. Basalt, diabas, diorit, granit, lava, obsidian, pegmatit, pimpsten och porfyr. Så magmatiska bergarter bildas alltså ifrån magma. Men sen kan magmatiska bergarter bilda så kallade sedimentära bergarter. Och de bildas främst genom det som kallas för sedimentation och erosion. Och sedimentation är alltså då döda djur och växter som har blivit hårda på grund av värme och högt tryck. Och sen tillsammans med de magmatiska bergarter så kan de då bilda så kallade sedimentära bergarter. Och här har ni några olika exempel på så kallade sedimentära bergarter. Bentonit, dolomit, flinta, lerskiffer, sandsten, skiffer och kalksten. Sen så har vi också det som kallas för metamorfa bergarter. Och både magmatiska bergarter och sedimentära bergarter kan bli till de så kallade metamorfa bergarterna. Och det här sker då på grund av värme, tryck och det som också kallas då för väckning. När magmatiska bergarter eller sedimentära bergarter blir till metamorfa bergarter så kallas det för en metamorf eller metamorfos. Och en metamorfos kan upptäckas både kemiskt och utseendemässigt. Exempel på metamorfa bergarter är glimmerskiffer, gnejs, hälleflinta, leptit, marmor och täljsten. Så även om bergarter kan verka eviga så utsätts de alltså då för en sorts ständig förändring av en rad olika geologiska processer. Så bergarter kan alltså förvandlas till andra typer av bergarter. Och det här sker då på grund av saker som värme, tryck, erosion, väckning med mera. Så man skulle kunna säga att bergarterna går alltså runt i en sorts ständigt kretslopp. Och det här kretsloppet kallas också för bergartscykeln. Jag har tagit fram den här bilden för att ni ska kunna förstå lite grann hur bergarterna förändras. Så ifrån början så ser ni att man har magma som genom kristallisation kan bli till magmatiska bergarter. Och sen genom erosion och sedimentation så kan de bli till sedimentära bergarter. Och sen så kan då sedimentära bergarter genom metamorfos bli till metamorfa bergarter som sen genom uppsmältning kan bli till magma igen. Och på så sätt så går det här runt och runt och runt. Men det är också viktigt att förstå att de här processerna och förändringarna kan ta väldigt lång tid och kan ibland ta flera miljoner år. Men det är ändå en ständig förändring som hela tiden pågår.
Men som jag nämnde i början så finns det alltså fyra olika huvudtyper av bergarter. Och det som jag inte tog med nu, det var ju meteoriter. Och det är för att de inte riktigt med i den här bergartscykeln. Utan en meteorit, det är en bergart som har sitt ursprung i rymden. Och de har alltså då inte bildats på jorden. Utan de kommer ifrån rymden. En typisk meteorit kan se ut ungefär så här. Men det finns också väldigt vackra meteoriter som väldigt många människor samlar på. Ett exempel är den här bilden. Så jag hoppas ni har lärt er lite mer nu om olika typer av bergarter och vad den så kallade bergartscykeln är för någonting. Och är det så att ni undrar över någonting eller vill fråga någonting, lämna jättegärna en kommentar eller skicka ett mejl. Så lovar jag att svara så snabbt jag bara kan. De källor jag har använt mig av för att göra den här videon är framförallt Berg och jord av Kurt Fredén. Men jag har också använt SO-seriens bok Geografi av Lars Lindberg och Solveig Mårtensson. Jag har också tittat väldigt mycket i boken Endogena processer och landformer av Karl-Erik Perhans. Och sen har jag tittat på lite olika länkar, lite Wikipedia, lite Nationalencyklopedin. Ha det gott så länge hörni, hej!